Hej och välkomna till den här säsongens första avsnitt av Utan spaning, ingen aning, där vi pratar om det digitala mötet. Som ni kanske känner till, annars får ni reda på nu, så finns vi också som en ljudpodd på Acast, Spotify och iTunes, så ni kan lyssna på till och från jobb kanske. Slipper man se oss. Ja. Vi ska gå direkt in på ett ämne som har irriterat mig ganska mycket, och det är ju när man besöker företag digitaliserar, och de är duktiga på det. Men man stöter på ofta sajter och tjänster där man har investerat miljoner med kronor i teknik och för digitalisera processer och sånt. Men när man väl ska ha den här kontakten med dem så blir man hänvisad till ett telefonnummer. Och vi har pratat om det tidigare, men det upphör aldrig att förvåna. Speciellt när vi vet om att 60% av de som ringer in till ett företag, de har börjat sin kundresa digitalt. De har börjat på webben kanske, och sen så har de då hittat ett telefonnummer och så har de ringt. Och många av de som ringer in, de är också online fortfarande. Så de rycks ju ifrån den här digitala kontexten in i telefonvärlden. Och varför finns det inte, man tänker med alla verktyg som finns inom det digitala nu, alla plattformar, det måste finnas något smartare sätt att ta hand om just voice. Tror du inte det, jag? Absolut. Jag menar, dels är många företag fortfarande väldigt traditionella, och de är lite telefonitunga. Jag menar, alla har säkert suttit i någon form av suttit fast i ett IVR. Sån här tonvalstelefon. Ja, tryck 1, tryck 2, tryck 77. Ja, men det är jätteroligt. Ja, precis. Och sen när man kommer fram så frågar ändå personen vad man behöver hjälp med. Det är den ena grejen. Och den andra är ju att företag investerar jättemycket pengar i att du ska kunna prata och berätta vad det är för ärenden du har. Och som du behöver hjälp med. Jag ska förstå rösten. Precis, och det där är ju jättekomplext med människor som pratar olika dialekter. Människor som kanske ibland inte behärskar språket riktigt bra. Och precis som du var inne på, då lägger man enorma pengar på det. Fastän de här kunderna, medborgarna eller vad det är för någonting, faktiskt har varit digitala när faktiskt hjälpbehovet uppstod. Så att det som vi nu lägger ganska mycket krut och kraft på, det är ju egentligen att introducera det som vi kallar för digital voice. Och det betyder att varför är det smartare egentligen? Men jag pratar ju precis över telefon eller så pratar jag via webben. Vad är fördelarna? Den stora skillnaden är då att i och med att du med en digital engagement-plattform vet vad kunden har gjort för resa på webben. Om du dessutom har en kund som är inloggad så vet du vem kunden är, du vet kundens historik och så vidare. Och det gör ju att du precis i processen när behovet uppstår kan hjälpa kunden via exempelvis voice som kanal. Men du kan skippa hela det stora IVR-trädet där kunden ska berätta vad de behöver hjälp med. Du skippar hela identifieringsprocessen. Men att man kan, genom att analysera besökare, vad man gör på hemsidan, så fungerar det som en IVR egentligen. Ja, en liten i bakgrunden. Ens beteende gör att man hamnar på något... Alltså fungerar som en IVR. Precis. Om du till exempel är inne, du har loggat in, du tittar på din senaste faktura, du går vidare till en FAQ och försöker läsa om hur hittar jag den här informationen, eller hur räknar vi när vi fakturerar dig för vissa perioder och så vidare. Ja, men då vet du att kunden med stor sannolikhet har frågor om en faktura, och man där och då i den processen initierar voice. Och då gör man så här att istället för att ringa via den traditionella telefonkanalen så ringer man direkt via datorn. Ja, hur går det mötet till då? Liksom? Ja, det är i princip att du klickar på en knapp att du vill prata med en medarbetare. Den medarbetaren som plockar upp den interaktionen i en digital plattform ser var du har varit någonstans på webben, ser var du är på webben när du startar din dialog. Så att du kan prata med en kundservice-medarbetare till exempel, eller en rådgivare, samtidigt som den personen ser samma skärmbild som du tittar på där du startar interaktionen. Vilket gör att det går mycket snabbare för mig att förstå ditt ärende. Det är mycket enklare för mig att hjälpa dig, för jag kan förklara om du bara trycker på knappen till vänster eller om du läser texten till höger. Jag kan till och med markera vad du ska trycka eller vad du ska läsa. Så kommer jag lösa ärendet tillsammans med dig. Vilket gör att nästa gång så blir du mycket tryggare med. Då vet du var du ska gå in, var du ska leta, var du ska hitta informationen. Så att vi då inte bara använder voice, utan vi använder
andra digitala möjligheter, det vill säga att vi kan skärmdela. Ja, men det är ju jätteintressant. Man bygger en profil på den som ringer in via hans digitala spår. Så har du mycket mer information om mig som kund när vi börjar då. Hit the ground running liksom, så att säga, i samtalet. Och tänk så oerhört mycket tid, pengar du sparar om du liksom monterar ner din stora telefoni IVR-plattform och istället faktiskt möter kunden digitalt. Men du kan fortfarande ha rösten som ett kontaktalternativ. Framförallt till exempel också så att beroende på vilken resa kunden har gjort och du vet vad de sannolikt har frågor om, så kan du också låta den digitala engagement-plattform avgöra om det är ett komplext eller inte ett komplext ärende. Så då kan du börja med en bot om det är ett enkelt ärende. Eller du kan börja med en chatt. Eller du kan börja med voice direkt för du förstår att det här är ett ärende som tar lång tid. Ja, systemet väljer lämplig kanal. Precis. Ja, okay. Ja. Det är också ett alternativ då. Så att det här öppnar ju jättestora möjligheter. Inte bara för en kostnadsbesparing men också framförallt för att verkligen möta kunden digitalt. Ja, och respektera kunden. Att den finns ju här, varför ska man kasta ut dem i telefonisnurran? Absolut. Och den generationen som kommer efter oss, de är ju ännu mer vana vid att interagera digitalt och använda digitala kanaler. Så att jag tror ju samtidigt att voice kommer vara en kanal som kommer minska. Det har pratats om det väldigt länge, men jag tror att voice kommer minska. Men det här är ett sätt att fortfarande använda voice, men på ett nytt sätt, mycket smartare och framförallt ett otroligt kostnadseffektivt sätt. Ja. Och vi ser ju stort intresse av det här också bland våra kunder, så det finns anledning att återkomma till det här. Så vi kommer säkert att prata mer om voice, kanske lite mer om hur det tekniskt skulle fungera och för- och nackdelar för användarna. Absolut, det gör vi gärna. Så att digital voice. Mycket intressant, det är det. Så ses vi nästa gång vi släpper ett avsnitt, så ser vi till att ni får reda på det. Precis. Så får ni ha en bra höst här, börja på hösten. Jajamän. Och tycker man att det här lät intressant och spännande och vill prata mer om det med oss, så får man gärna göra det. Men annars får ni ha det en riktigt bra vecka. Ja, samma. Ha det gott. Hej. Hej.